Hej! Vad fint att vi får dela en stund tillsammans. Jag befinner mig i sakristian här i Brunnsängs kyrka. Och nu tänker jag tända ett ljus. Och om du har ett ljus där du befinner dig så ta gärna fram det och tänd det. Vi tänder ljus för alla som kämpar i vår värld just nu, men också för att verkligen påminna oss om Guds närvaro. Gud är här hos oss idag, den här stunden och alla dagar. Varje andetag vi tar, när vi andas ut och när vi andas in. Så är Gud där hos oss. Jag tänker att vi är rejält inne i fastetiden just nu i vårt kyrkoår. Och i episteltexten från i söndags så läste vi ur andra Korintierbrevet. Jag vill läsa den för er. Där står det så här. Gud förmår ge er allt gott i överflöd så att ni alltid har allt vad ni behöver och själva kan ge i överflöd till varje gott ändamål. Det står ju skrivet, han strör ut, han ger till de fattiga. Hans rättfärdighet varar i evighet. Han som ger säd att så och bröd att äta. Han ska ge er utsäde och mångdubbla det och låta er rättfärdighet ge god avkastning. När jag funderar över fastan och vad fastan betyder i mitt liv så handlar det inte främst om matregler och tankar om vad man får äta och inte. Och det tror jag inte att den här texten handlade om heller som vi läste nyss. Fastan handlar mer om att tänka på Gud. Att varje dag fundera på hur Gud kan bli tydligare i mitt liv idag. Vad kan jag göra? Vad kan jag tänka för att ge Gud en större plats? Det kan till exempel handla om att läsa en bibeltext på kvällen. Eller att be en tyst bön till Gud. Men det viktigaste i fastan är inte vad vi avstår, utan vad vi lägger till. Och hur vi kan ge Gud större plats i mitt liv. För Gud älskar oss precis som vi är. Och hör våra böner. I bönen tror jag att vi tydligt får möta Gud. Vi ber för varandra, vi som delar denna stund. Kristus, kom oss nära, var och en idag. Vi ber för vår kämpande värld, för alla som är sjuka, för alla som saknar någon. För alla som har blivit friska och är oroliga att bli sjuka. Vi ber för alla som är oroliga över sitt arbete, sitt företag, sin ekonomi, sina relationer och för sin framtid. Vi ber om lugn och ro och närvaro. Kristus, tack för att du varit där längst ner och vet hur det är att vara människa. Och tack för att du kämpar med oss. I Jesu namn. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.